precis, jag hörde stämningen. Du har klockan där från förra, men drar ni även några nu? Hej och välkomna till dagens vetenskapslunch på Café Station. Det är Umeå universitet som arrangerar detta. Och vi sänder det här eventet live på nätet. Så varmt välkommen till er också som ser oss på olika håll ute i länet och i landet. Idag är temat säkerhet och krisberedskap, och vi har Per-Erik Johansson här från Europeiska CBRNE-centret i Umeå, som finns på Umeå universitet. Han ska få förklara mer vad CBRNE står för och också om vad Umeå har för roll i att stärka Europas krisberedskap. Jag lämnar över ordet till dig, Per-Erik. Och jag ska säga också att vi kommer att ha en frågestund i slutet av Per-Eriks föreläsning. Så återkom gärna då med era frågor. Ni kan även ställa frågor på nätet. Nu Per-Erik, ordet är ditt. Tack. Ja, jag heter Per-Erik Johansson och är föreståndare för det som heter Europeiska CBRNE-centret vid Umeå universitet. CBRNE kan ju låta mysko för de flesta kanske. Det står för giftiga kemiska ämnen, smittsamma biologiska ämnen, radioaktiva ämnen, nukleära ämnen och explosiva ämnen. Och centret startades i Umeå 2008. Och orsaken till att man har startat centret vid universitetet, eller en av orsakerna, den största kanske, är att Sveriges kunskap om de här ämnena är ganska väl samlad i Umeå. FOA på den tiden flyttade upp till Umeå 1979 när statliga myndigheter flyttade ut från Stockholm till på lite olika håll i landet. FOAs avdelning för ABC-skydd, som det hette på den tiden, flyttade till Umeå. Bland annat därför att Umeå universitet var duktiga på kemi, eller hade en duktig kemisk institution och en duktig institution för mikrobiologi.
Sen dess har Försvarsmakten flyttat upp sin skola och utvecklingscentrum för CBRNE-området till Umeå. Jag tror att det skedde 90 ungefär. Och sen senast har polisen flyttat sin utvecklingsenhet för CBRN-ämnen till Umeå. Och det gjordes när polisen gick igenom den senaste omorganisationen, när det blev en nationell organisation kan man säga. Så centret är en medlemsbildning mellan Region Västerbotten numera. Sammanslagningen av gamla Region Västerbotten och Västerbottens läns landsting då. Umeå kommun. Polisen är inte medlemmar. Vi hoppas att de snart är det. Eftersom de ligger med sin rätta del i Umeå också. FOA, som det heter numera då. Det som hette FOA tidigare och Umeå universitet. Dessutom är Fortifikationsverket med, som har en liten CBRN-del i Umeå kan man säga. Så att de är också en medlem i centret. Som ni ser på kartan så ligger vi också nära varandra. Vi har inte mer än 3-4 kilometer mellan ytterpunkterna i den här medlemsorganisationen. Vilket också är en styrka naturligtvis. När vi bildades 2008 så uppdraget från rektorn ut så här. Vi ska främja samhällets säkerhet genom att utveckla nya verktyg och procedurer för hantering av CBRNE-incidenter. Vi ska också förstärka och vidareutveckla forskningsmiljön i eller runt Umeå. Och så skulle vi främja regional tillväxt genom kommersialisering av produkter och tjänster. Den sista punkten är väl den vi har lyckats sämst med kan man säga. De två andra har vi ju lyckats ganska bra med kan man väl säga. Så jag ska prata mer om det. Den sista punkten kommer jag inte säga så mycket om, för det är inte gjort så mycket på det området. Jag sa innan att centret startades 2008, så i fjol fyllde vi 10 år som centrumbildning. Och det, verksamheten har gått lite grann upp och ner kan man säga. Men den har gått, den gick jättebra i början och så blev det många och stora projekt som tog mycket tid kanske, och det gick ner efter ett tag kan man säga. Vi orkar kanske inte med. Och sen har vi återtagit en stor del av det, och nu så ser det ut som att vi har mer jobb än vad vi hinner med kan man säga. Just nu. Nu anställer vi igen människor, och det är inte riktigt meningen att vi ska växa så snabbt, tror jag. Men det går bra, det finns en stor efterfrågan. Och det beror ju naturligtvis på att totalförsvar och civilt försvar har kommit upp på den, i alla fall svenska men också europeiska agendan igen på något sätt. Så. Även om vi då inte håller på med militära försvarsprojekt utan vi håller på med civil säkerhet och säkerhet kring de här ämnena då, i vår verksamhet. Vi heter Europeiska CBRNE-centret, och det ett av skälen till det är att om vi redan var bäst i Sverige när vi startade så kan vi inte sikta på att bli bäst i Sverige. Målet måste ju vara ställt lite högre. Och målet ställdes ganska tidigt av han som startade centret, Öke Sällström, som bland annat är känd för att ha jobbat i Syrien och konstaterat, eller lett gruppen som konstaterade att Syrien hade använt kemiska stridsmedel i landet 2013 tror jag det var. Vi ska vara bäst i Europa på CBRNE. Och
bäst i Europa definierade Åke, tror jag, som att om kommissionen behöver hjälp inom det här området, då ska de ringa. Så, ungefär. Vi är inte riktigt där. Men vi är inte långt därifrån heller. Vi lämnar råd åt kommissionen med lite halvjämna mellanrum, kan man säga. När det gäller säkerhetsfrågorna, när det gäller, även när det gäller CBRNE-frågorna, så vill kommissionen ha en helhetssyn, någon slags gemensam struktur hela vägen från den lokala platsen till det mer internationella perspektivet då, vilket den här bilden är ett försök att illustrera då. Bilden är lånad från MSB och från Christopher Thelin, står det under till. Jag tror inte han har någonting emot det. Så vi jobbar i och för sig, det kommer ni att se, jag kommer att redovisa vad vi har för projekt och vad vi har haft för projekt och sådär. Men vi jobbar nästan uteslutande på en europeisk nivå. Vi har de allra flesta pengarna från Bryssel, kan man säga. Men det innebär ju inte att inte lösningarna går att anpassa eller går att använda i Sverige. De är precis lika användbara här som någon annanstans. De behöver möjligen anpassas till det svenska samhället och vem som har ansvar för vad och så i Sverige jämfört med i något annat land. Men i övrigt så är det ju egentligen samma verktyg som vi borde kunna använda. Kommissionen, så här roligt ser kommissionens papper ut, kan man säga. De är inte mer spännande än så. Det här är den senaste action plan, alltså planen för hur man ska hantera CBRNE-ämnen i Europa. Det är framsidan av den. Sen är det säkert ett hyggligt tjockt dokument, kan man säga. Men i den där action plan som då ska styra vad medlemsländerna ska göra på det där sättet, med den där tanken att det ska vara ungefär gemensam struktur, så att säga. Så pekar man på fyra områden. Dels så ska man minska tillgängligheten på CBRN-material, det vill säga det ska vara svårt att få tillgång till det. Det ska vara svårt att få tillgång till saker som man kan använda på det sättet. Det ska inte vara så lätt att få tillgång till ammoniumnitrat som Breivik fick i Norge till exempel. Det ska gå att spåra att någon köper på sig på det sättet. Vi vet att man kan använda ammoniumnitrat på det sättet. Det är ingen konstighet. Mer giftiga ämnen, väldigt giftiga ämnen är ju lätt att hålla reda på, för det är ingen som ska ha det. Det finns två anläggningar i Sverige som får lov att ha riktigt giftiga ämnen. Den ena är FOA här i Umeå och den andra är skyddscentrum här i Umeå. Så resten får inte lov att ha det. Om det finns på något annat ställe så är det på fel ställe, kan man säga. Så det är ju lätt att hålla reda på, menar jag. Det finns andra ämnen som inte är lika lätta att hålla reda på, som inte är lika lätta att begränsa och sådär. Men det är en av punkterna som man har ett antal punkter för att man ska se till att man blir bättre på att minska den här tillgängligheten. Sen ska man säkerställa en mer robust beredskap för så att det blir större säkerhet för incidenter med CBRN. Man säger att man vill ha starkare interna och externa länkar för säkerhet mot CBRN inom med nyckelpartners internationellt och till EU då. Och så vill man förbättra kunskapen om risker med CBRN. Och man kan väl säga, rent generellt kan man väl säga att vi jobbar med alla de här punkterna i ett eller annat projekt, men vi jobbar ju framförallt med punkten 4 och punkten 2 då, skulle jag säga. Vi jobbar, alltså centret är ju placerat på universitetet, så vi jobbar ju i huvudsak med att öka kunskap.
eller möjligen ta fram utbildning som då ökar kunskap hos någon annan, hos polisen eller hos räddningstjänsten eller ja, hos vem det nu kan vara, kan man säga. Så här långt så har vi har skrivit 24 ansökningar som koordinator, alltså som ledare av projekten. Vi har vunnit 9 av dem och fått projekt och fått pengar. Vi har deltagit i ytterligare 9 projekt som partner, inte av de där 24. Vi har skrivit fler ansökningar, kan man säga. Vi har väl på de här 10 åren, jag räknade efter lite snabbt igår och jag kom upp i 130 miljoner till de svenska parterna, så att säga, till de parterna som hör hemma på Umeå universitet, har vi dragit in på 10 år då. Förutom det så har vi då haft ett uppdrag från FN att utbilda B-vapeninspektörer. Alltså FN har en generalsekreterarmekanism som Sverige är ett av några länder som stödjer. Det är en funktion där FNs generalsekreterare kan på begäran av ett land, som Syrien gjorde 2013, då åka dit och konstatera om man har använt kemiska stridsmedel, eller i det här fallet med B-vapeninspektörer, om man har använt biologiska agens för att skapa smitta medvetet och på ett otillåtet sätt. Han generalsekreteraren, om det nu är en han, men just när är det, behöver inte säkerhetsrådets tillstånd för att använda den här funktionen, utan det är någonting som han själv förfogar över, kan man säga. De har vi hjälpt till att utbilda 2009, 2014, 2016 och förmodligen gör vi det till hösten igen, kan man säga, på lite olika sätt. Just nu så håller vi på med utbildningsprogram för first responders om CBRN är och hur man ska hantera det. Hur de här, jag vet inte, jag hittar ingen svensk översättning på first responders. Det är de som är först på plats. Så, oavsett om det är ambulanssjukvårdare eller om det är räddningstjänst eller polis eller kustbevakning eller vad det är för någonting. Men de som är först på plats, längst fram. De måste dels bli medvetna och förstå att det är en CBRN-händelse. Sen måste de ha tillräcklig skyddsutrustning, vad då tillräcklig är. Och sen måste de också veta tillräckligt mycket för att inte allmänheten ska skadas. Det är väl en enkelt uttryckt målsättning med den här utbildningen som vi plockar fram, kan man säga. Vi håller också på att undersöka möjligheten att bygga upp en gemensam europeisk supportfunktion, kan kalla det vad man vill, med någon slags ledningsstöd för CBRN-händelser. Och det gör vi på uppdrag av DGH, alltså medlemsländerna i Europa skulle kunna ringa till ett ställe istället för att vi har alla länderna har vars en funktion. Om små länder som Sverige har en funktion som ska svara på händelser med CBRN-ämnen så blir den inte så ofta använd och då är det inte kostnadseffektivt. Dessutom kommer de inte vara så bra utbildade när det verkligen händer någonting och som sitter där. För de hanterar inte det så ofta, kan man säga. Så sen finns det andra problem med att ha en gemensam europeisk lösning, eftersom det kan bli en fråga om att avslöja sina egna brister, och det vill man ju inte, till något annat land kanske eller utanför landets gränser. Ett tredje projekt som vi just har fått och som inte har någon logga än. Annars är det populärt att skapa loggar väldigt tidigt, som ni ser på alla de här färggranna grejerna. Det är hur personer med speciella behov tas om hand vid en krissituation egentligen. För vår del då en CBRN-händelse. Hur tar vi hand om de som är blinda, döva, sitter i rullstol, inte har förmåga att röra sig eller ta hand om sig själv i situationen.
Det visade sig vid en övning som var för 4 år sedan, tror jag, lite drygt, att det fanns en man som var blind och hade ledarhund med sig. Han orsakade en diskussion på mer än en timme om hur man skulle hantera honom. Det var ju tur att det var en övning så att det inte var på riktigt, kan man säga. Så kan vi inte ha det. Det är en av idéerna som ligger bakom projektet, kan man säga. Vi har ett annat projekt som ger stöd åt Libanon, Jordanien och Irak för att bygga upp deras CBRN-sjukvård. Det är ett uppdrag från ett generaldirektorat som heter Development and Coordination. Vi har fått förfrågan att utbilda eller träna WHO-personal hur de ska hantera CBRN-händelse. Dels för att skydda sig själva, dels för att skydda personerna runt omkring. Också för att de inte ska förstöra för en eventuell undersökning som kan komma i nästa steg, så att säga. För de kommer vara före på plats, före de här B-vapeninspektörerna kommer på plats. Och då får de inte ta bort viktiga bevis, eller om man ska säga. De får inte förstöra bevis, så att säga. Vi diskuterar CBRN-samarbete inom Östersjöregionen på uppdrag av Östersjöstaternas råd, vilket är en organisation runt om Östersjön ungefär, kan man säga. Vi håller på att ta fram en kurs i sjukvård för vid kemhändelser för svenska first responders åt Socialstyrelsen. Och vi har ett projekt som heter Safety and Security Test Arena som testar säkerhetsprodukter, kan man säga, och som är inne på sitt slutår. Det tar slut i höst. Så. Som jag sa innan, vi finansieras av medel från EU till, jag skulle säga, till 95% eller 98% eller någonting sånt där. Dels är det ramprogrammen som finns då. Ni ser i sjunde ramprogrammet, då var security ett eget område för första gången. Nu heter ramprogrammet Horizon 2020, eller Horizont 2020. Och det heter området Secure Societies. Nästa gång kommer det heta Horizont Europa, tror jag. Och då kommer det heta Security någonting, bla bla bla. Och dessutom så kommer det att finnas försvarsforskning på programmet. Och försvarsforskning kan vi förmodligen också vara med och jobba med, eftersom det finns stora delar i försvarsforskningen som är civil och som inte behöver vara så militärt knuten, så att säga. Sen får vi uppdrag från DG Migration and Home Affairs, alltså men typ kommissionens inrikesdepartement, skulle man kunna säga, som är de som är huvudansvariga för den interna säkerheten. Health and Food Safety, alltså hälsodepartementet, motsvarande Folkhälsoinstitutet eller Socialstyrelsen, kan man säga. Och det finns också ett europeiskt center för disease prevention and control, alltså smittskyddsinstitut typ. Och det sista projektet som jag sa här, Safety and Security Test Arena, är ett strukturfondspartnerskapsprojekt för övre Norrland. Ett jättesvårt ord. Ja, som vi också har haft ett projekt och har ett just nu. Så det är också en väg att finansiera, kan man säga. För att vi ska få de här projekten, jag sa innan att vi hade sökt 24 projekt som koordinator. Man kan säga, och så hade vi fått nej av dem. Det är lite dålig träffbild. Jag började för 3,5 år sedan. På den tiden har vi sökt 12 projekt. Och av de 12 projekten så har vi fått 10. Det tycker jag är en bättre träffbild. Där vill vi ligga. Där vill jag ligga med verksamheten, kan man säga. Och för att kunna ligga på den nivån så försöker vi påverka kommissionen så att utlysningar ligger i det området som vi vill ha ansökningar. Det är ingen hemlighet.
Man kan påverka via Vinnovas säkerhetsgrupp som fungerar som röd åt vad Sverige sitter och tycker i Bryssel att det ska forskas på inom ramprogrammet och då säkerhetsdelen. Det finns något som heter Community of Users som är ett initiativ från kommissionen, från DG Home, där man försöker samla users, och users i deras mening är forskare, industri, myndigheter skulle väl vara i Sverige, first responders, hur vi nu översätter det, men polis, räddningstjänst, kustbevakning och så vidare. Och så vidare. Så. Där kan man vara med och där kan man vara aktiv. Det är vi. DG Home har en advisory group. Den svenska rösten i den gruppen förs av MSB och polisen. De har vi också löpande kontakt med. De två personerna som det handlar om, kan man säga. Och sen så finns det en intressegrupp, kan man säga, som heter, ja, den heter lite konstigt, EMGSTR6, men som är en intressegrupp från industri, forskningsinstitut och det är nog mest det, tror jag. Jag tror inte det är så mycket mer representation. Inom CBRNE-området. Och den är vi också aktiva i då. Och det är också en grupp som vi tror och hoppas kan påverka kommissionen och välja vilka områden som man ska satsa på framöver. Men det innebär att vi har åtminstone tre sätt att spela in våra idéer. Dels från det svenska hållet, dels från kommissionens håll och dels från den här intressentgruppen, kan man säga, som är en gemensam europeisk grupp. Ja, där hade jag tänkt sluta och så öppna för frågor. Tack så mycket, Per-Erik. Ja, vi har tid för frågor. Är det någon som har en fundering av något slag? Så räck upp en hand. Medan ni funderar så kan jag ta en fråga från nätet. Och nu måste jag ha lite hjälp med att öppna telefonen igen här så vi ser den. Så. Har ni förhindrat direkt eller indirekt något attentat eller någon incident i Västerbotten som ni har varit med och hanterat? Nej, det tror jag inte. Vi jobbar inte på det sättet överhuvudtaget. Vi jobbar inte så nära. Om det är någon som förhindrar ett attentat här, då är det polisen eller någon annan. Liksom så. Det är inte, vi jobbar inte så nära verkligheten eller så nära där det händer. Om vi gör någonting i den vägen så ger vi polisen råd om hur man gör och sådär. Och det är knappt på det sättet. Vi jobbar ju inte 24 timmar om dygnet. Vi finns på plats i bästa fall mellan 8 och 5. Liksom så. Svarar vi i telefon ungefär så. På det sättet är vi ju inte inblandade. Ungefär så. Jag tror många tänker att CBRN är händelser, är sånt som händer någon annanstans. Kan du erinra dig saker som har hänt i eller kring Umeå som faktiskt är en typ av sån här händelse och som påverkat oss som bor här? Ja, jag kanske skulle ha beskrivit det. Alltså en C-händelse är ju allt från att man har en olycka med en kemikalie som skulle kunna ställa till bekymmer. Och det transporteras ganska stora mängder, det är säkert någon som vet bättre än jag, stora mängder kemikalier genom runt Umeå och genom Umeå och så här. Svaveldioxid, klor, ammoniak är de tre största i Sverige i alla fall. I Umeå vet jag inte om det är samma tre gaser som transporteras. Men de skulle mycket väl kunna ställa till problem. Jag vet inte om vi har något sånt exempel liksom så, på rak arm, så, men de skulle mycket väl kunna ställa till problem om man fick en händelse med dem. Det goda med de gaserna är, eller ja, det, inte det goda, men det positiva med de gaserna är att de luktar eller känns betydligt tidigare än de är före de är farliga. Så att, man går inte frivilligt in i ett moln med ammoniak. I alla fall, man går åt andra hållet.
så i bästa fall, tycker jag. Det har ju gått en serie här nu på TV som heter Nedsläckt land, som väldigt tydligt visar det var lätt. Det är bara man klipper strömmen, då är det liksom kört. För man kan inte handla, man kan inte tanka bilen, man kan inte göra någonting. Och i den serien så lyfter man ju fram väldigt ofta att det var kommunen som hade det primära ansvaret för att liksom reda upp det här och få ut meddelandet till medborgarna. Har ni någon kontakt med kommunerna och hjälper dem och ger dem tips och råd hur de ska tackla en sån händelse som att strömmen går till exempel? Ja, på lite olika sätt. Alltså som jag, Umeå kommun är också en medlem i centret så att säga. När vi pratar med kommunen så pratar vi väl oftast med räddningstjänsten, kan man säga. Det är de som ligger närmast till hands och det är de som ligger närmast till hands att göra någonting så på det sättet. Men självklart så skulle vi kunna hjälpa Umeå kommun med information i en sån situation. Liksom. Varför skulle vi inte göra det? Det finns ingen anledning. Liksom så. Men och det är, ja, men det är alltid. Man kan ha hur många myndigheter och hur många organisationer som helst, men en olycka eller en händelse kommer alltid att hända i en kommun och det kommer alltid starta där. Det är alltid i kommunen. Det blir liksom inte en länsstyrelsehändelse eller en nationell myndighetshändelse med en gång, utan det kommer att starta i en kommun. Så, och ansvaret ligger där. Så det förstår jag, det håller jag med om. Så kommer det alltid att vara. Det för länge sedan så hade vi en myndighet som hette KBM, Krisberedskapsmyndigheten. Deras ställföreträdande generaldirektör på den tiden sa att det kommer alltid att börja i en kommun. Det kommer alltid där. Det är där det händer. Det är där olyckan sker. Det är där attentatet sker eller vad det då är som sker. Liksom så. Det är där det börjar. Så det är liksom rimligt, det följer den ordning som vi har. Mm. Har vi fler frågor? Har vi fler? Här. Jag undrar lite grann om ni gör några efterforskningar, alltså om det har hänt en olycka, jag tänker Tjernobyl till exempel, kärnkraftsolycka, och sen att nu i Finland kanske det eventuellt kommer till fler kärnkraftverk. Gör ni några riskanalyser på den här sidan kring kärnkraftsolyckor i framtiden? Hur det drabbar Västerbotten eller Umeå eller hela Norrland? Ja, om jag börjar bakifrån. Så om vi har gjort det på, i Värmöan, det är gjort någonting på de planerade eller de tänkta kärnkraftverken i Finland, har jag ingen aning om, det vet jag inte. Vi har inte gjort det på centret. Däremot så vet jag sen, jag har jobbat tidigare på FOI och vi gjorde, ja, det är kanske för Alliant och så, men vi använde Tjernobyl som ett jättestort experiment kan man säga. Så vi gjorde jättemånga analyser och körningar av för att förstå vad som hände i Tjernobyl och för att förstå varför resultatet blev som det blev efter Tjernobyl. Jag skulle vilja säga att Tjernobyl var en av orsakerna, eller är en av orsakerna till att modellerna som vi har för att simulera är betydligt bättre nu än vad de var före, kan man säga. Så. Man använde olyckan på det sätt som man kunde, så att säga. För att analysera det. Men det gör ju också att vi vet bättre nu om hur det fungerar eller hur strömningen i atmosfären fungerar och hur utfallet blir så att säga och vad resultatet blir och så depositionen blir och ja, allt det här. Nu blir det väldigt tekniskt, men vi släpper det tror jag. Men vi vet på det sättet vet vi mer om det. Och ja, det görs ju fortlöpande tror jag. Fukushima i Japan, långt ifrån, men radioaktiva partiklar går att spåra i väldigt små halter. Så
Även om det blåser runt jordklotet på den andra hållet så går det fortfarande att mäta upp resultaten från Fukushima. Så, och jag vet att FOI har räknat på spridningen från Fukushima också. Så det gör man. Det som hände, för att ta någonting annat med mycket mindre skala, så det som hände i Salisbury när man använde Novichok för att försöka döda två personer och sen lyckades man så småningom döda en person till döda en person. De två första klarar ju sig. Det vet jag inte om det har gjorts några analyser av. Jag utgår från att ha gjort det. Men Novichok är det så med att för 2 år sedan så var det ingen som använde det ordet i allmän media, kan man säga. Det var sekretessbelagt. Nu har det kommit i media, så nu kan man inte hålla tyst om det längre. Så nu vet man att det finns något som heter Novichok och att det användes i Salisbury och sådär. Men däremot så är det mycket kring hur det användes och vad man upptäckte och så, som fortfarande är belagt med sekretess. Och det håller vi inte på universitetet, kan man säga. Så, men ja, såklart görs det analyser av det. Jag har en lite fråga om informationspolitiken med befolkningen. Så när informerar man befolkningen egentligen om man får reda på att det händer någonting? Så du när? Så du? Nej, man vill inte ha en panik. Men jag vet inte. Det finns gott om informationsmänniskor här. Jag tror att man gör det så fort man kan. Jag tror att det skapar mer panik att inte säga som det är än att säga som det är. Liksom så. Men det är inte jag som är informationsmänniska här, kan man säga. Så. Vi har tid för någon fråga till. Ingenting här. Men då säger vi ett stort tack till Per-Erik Johansson för detta föredrag. Och tack till er som har lyssnat. Ni är välkomna igen om 2 veckor. Nästa torsdag tar vi nämligen sportlov. Men om 2 veckor då handlar det om sociala robotar på frammarsch. Och Suna Bench, som är datavetare, kommer hit och pratar. Välkomna då. Tack för idag.